Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Brightburn. Filmen i korthet. Paret Breyer försöker få barn och deras önskan besvaras när ett rymdskepp dimper ner utanför deras hus. De uppfostrar barnet som sitt eget och den unge Brandon hunnit bli tonåring, så upptäcker han just hur speciell han är. Det är en tolkning av Superman som ond. Men också en kompetent skräck baserad i förälders oro när ens barn inte bara växer upp och förändras utan också visar psykopatiska drag. Ja, men det stämmer ju rätt bra om vi tar till kontrast från förra veckan. Liksom, så kan man ju se hur Superman kunde ha blivit med den uppväxten som man fick i den här filmen. Och jag kan ju säga att det var en hel del obehagliga scener i den här filmen. I alla fall från mitt håll, att jag var tvungen att kolla bort. Jag kan inte med när det liksom blir för mycket saker som kommer rakt mot ögonen och liksom när det blir alldeles för vassa saker just där. Och det finns säkert flera andra som där ute som kanske kände samma sak. Nej, men det vill jag säga till att börja med. Ja, du är inte ensam om det här. Det är många som har reagerat på specialeffekterna vad det gäller de här vissa människors öden. Väldigt brutalt och väldigt blodigt. Ja, om man är känslig ska man vara medveten om det i varje fall. Den andra grejen men det är väl kanske en del av tiden att det är väl kanske inget konstigt med tanke på att det är många filmer att de börjar vid en punkt i filmen. Ja, nu händer det här. Och så sedan så hoppar vi till en annan punkt. Då det ser annorlunda ut. Och så sedan så hoppar vi 10 år framåt. Men det är kanske inget konstigt med tanke på att det är någonting som finns i många andra filmer. Och det kan man ju också se i typ Tarantinos filmer, att han gillar att hoppa mellan tidslinjen. Fast hans funkar liksom, han hoppar fram och tillbaka genom hela filmen. Här är mer liksom bara början. Här gör en snabb liksom berättelse vad som har hänt nu. Liksom de hittar barn liksom, och 10 år senare, det är nu allting börjar hända. Nu börjar saker förändras. Det är som att han var ett vanligt barn först. Men nu blir det knepigt. Och så kör de ju med, det är en del blinkande scener. Men i den här filmen tycker jag inte det var lika jobbigt, för att just hur den blinkat så fort. Det är en ganska bra puls på blinkandet. Och så gillar jag bara hela den här idén att varannan gång är det rött och varannan gång är det liksom vanlig ljus. Det tycker jag var väldigt snyggt, väldigt kreativt. Mm. Ja, som du säger, det var ju någorlunda långsamt så att man blev inte illamåendet av allt det blinkade i filmens gång. Visst. Man känner lite att det är lite småjobbigt, men som sagt det är inte det illamåendet liksom, när det är liksom snabbt blinkande och det håller på säkert 5 minuter känns det som oftast. Yes. Så, men de gjorde nog väldigt snyggt av den där tropen att ha blinkande lampor. Ja, men det var ju också väldigt mycket så här red flag alltså i den här filmen. Alltså det är förståeligt att han liksom är tonåring och han vill liksom utforska allting, men när vi går från att typiskt killar, delar av porrtidningar till
börjar komma lite längre in i kroppen och då kanske man behöver prata med sitt barn och liksom reda ut saker, men det blir ju kanske lite svårt när det är ett barn som är som har dessa superkrafter. Och så sen så har vi mamman då som blir som fostermamma, och hon har ju moderskänslor och tror liksom inte på att han är ond, utan inte förrän i slutet som hon faktiskt börjar inse att det här är inte bra. Men det är ju moderskänslor, så att det är förståeligt, men det blir som ännu farligare med det här. Jo, med tanke på att det är ju en version av Superman. Så det är ju samma koncept här, att han blir ju skickad till jorden för att ta över jorden eller förstöra den liksom. Det är hela poängen. Och de här rösterna han hör ibland gör ju så att han börjar tänka lite annorlunda. Och det är där han börjar bli mer kall efter att han börjar höra rösterna. För innan var han ju mer normal. Han var väl lite egen, men inte liksom psykopatisk än. Men de här rösterna som gör så att han blir förvirrad, så att det är ungefär som att han vaknar upp till där han egentligen är. Och han är ju väldigt fascinerad i typ biologi och sånt där. Man hör ju bara det liksom när han pratar om bin och grejer. Han verkar ta upp mycket sån information. Och så liksom utvecklas det liksom till biologin av människor. Det där är ju någonting som etableras ganska tidigt. Att han, men det här med att han har samlat bilder från dissekering och sånt där. Det är ju liksom innan skeppet börjar att vibrera och ge ifrån sig läten. Så redan då har han ju liksom visat tecken på ett avvikande beteende. Och så har man ju den här scenen i klassrummet där när han pratar om bin och getingar. Och det är ju tänkt att den är... Han pratar om hur vissa getingar har ett parasitbeteende. Och det ska liksom ha antytt att vad han än är så har han liksom planterats på jorden för att infiltrera och förstöra för sin egen arts liksom gynning. Och hela det här att han inser att han är så mycket starkare och sånt än de andra. Så att han börjar se sig själv som någonting som står över mänskligheten. Ja, det är som en medveten spegling av Superman. Liksom hur han istället för att hålla fast vid sin mänsklighet och allt det där, liksom ta till sig att han är någonting annat, någonting bättre. Och att han kan göra precis vad han vill. Det finns som ingen som kan stoppa honom. Och det är väldigt snyggt filmat tycker jag. Vissa animationer kan ses lite silly tycker jag. Med tanke på att det ska vara mer åt skräckhållet. Och ibland så känns det som att det försvinner, skräckelementet. Men annars så tycker jag det är väldigt snyggt filmat då. Bra skådespeleri också. Jag tycker han som spelar vad heter det? Brian, eller vad heter han? Ja. Han gjorde ett väldigt bra jobb. Jackson Dunn, han skildrar väldigt bra ett psykopatiskt barn som lär sig att ljuga och manipulera. Och allt det är väldigt bra skådespelare. Ja, han får verkligen kalla känslan, liksom att han verkligen inte har några känslor för de som har blivit skadade och sånt. Likgiltigheten till den lägre stående varelsen liksom. Ja, men precis. Han gör ett riktigt bra jobb. Men det blir ju liksom lite skrämmande när det är barn som är skurkar i sådana typ skräckfilmer. Nej men alltså
Han påminner mig lite grann om en annan karaktär från Heroes, Sylar. Det var ju ungefär likadan att han tyckte att han är speciell. Och Var det han som åt folks hjärnor och så fick han deras förmågor typ? nej, det var mer att han öppnade upp hjärnan med hans finger och liksom kollade liksom Ja, hur det funkar. hur det funkar. Han liksom var ju fascinerad av klockor. Jo, det minns jag. Och det var ju någonting att han hörde det där tickandet i hjärnan, tar jag för mig. Och då var det som att han liksom kunde förstå hur allting funkade och liksom sög in kunskapen. Men det var väl just den här balansen mellan att han tyckte ju också att han var speciell och hade lite också det här gudkomplexet. Precis som den här grabben. Men jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar? Jag tyckte de skulle ha lutat mer mot skräckelementet och mindre mot gore-elementet. Så att det skulle ha varit mer liksom så här skymmal undan det här morden och sådär. Det behöver inte vara så visuellt. Utan sånt kan man få reda på mer liksom i efterhand liksom när polisen sådär pratar om fallet. Jag tror det hade visat, alltså det blev mer visuellt om de bara pratar om det. Och du får se små spår. Låt din fantasi måla in scenerna istället för att visa dem. Ja. Det tror jag hade gjort det så mycket bättre. För nu blev det lite grann till den här typen av skräckfilm som jag typ klarar inte av att se, alltså tortyrskräck. Och det var ju många gånger under den här filmens gång som jag var tvungen att kolla bort. Just vid där man liksom blir attackerad precis vid ögonen. Och det var liksom och ju en scen ganska i början när han liksom blev less på gräsklipparen och skulle gå dit och liksom den här rotorbladet där liksom höll ju på snurra runt och han liksom bara skulle börja peta mig mot den och jag kände bara nej, sluta, gör inte det här. Och då till och med där var jag ju tvungen att kolla bort. Så att håller med dig att det är många gånger som de skulle kunna ha gjort det där bättre. Skala ner det lite. Ja, för allt behöver inte vara liksom visuellt så. Man kan skapa mer, liksom få hjärnan och sätta dit bilderna själv. Ja, men det du pratar om där, just det där med rotorbladet och det här, att det är ju det är ett exempel på en scen där spänningen är liksom väl uppbyggd. Att man känner liksom att nej, men det här är jobbigt att titta på. Även om det inte händer någonting otäckt just där, men att det är liksom kompetent och jag tänker på det med hur nej, men som sagt att det är mycket med scener som är uppbyggda på ett sätt som bygger spänningen och jag tror man kunde ha gjort mycket mer med det. Sen var det skådespelandet. Jag tycker föräldrarna var ju ett trovärdigt par och det var bra dynamik där hur de fick fram. Jag gillar henne i början där när mamman söker efter honom i ladugården där. Och att hon ser liksom, för hon har liksom det här att hon är rädd för att gå där. Och då tänker man liksom, varför är hon så rädd för sin eget barn? Sen tänker man, ja just ja, det är för att hon är ju rädd att han hittar den där farkosten. Det är typ det hon är rädd för, att hon ska hitta honom stå där vid farkosten. Så det tycker jag är ganska coolt. Så ja, som du säger, jag tycker föräldrarna gjorde också ett riktigt bra jobb. Trovärdiga faktiskt i generellt hur de agerade. Jag skulle ju säga att de var ju älskvärda föräldrar som försökte deras bästa. Och det var ju, man såg ju vad föräldrarna tyckte om att göra. Man såg ju mamman som hade hobbyn att måla och så farsan som var med sina kompisar och höll på med allt annat. Lite jägare och lite husman på det sättet. Så karaktären var bra byggt. Det tycker jag. Ja, just det här att man har de här sympatiska figurerna som kring deras liksom kris så kommer mycket av filmens liksom psykologiska
spänning om man säger så. En sak jag tänkte på var att Brandons kläder som han har när han flyger runt och liksom det är en väldigt medveten design. Hans vardagskläder, de har blått och det har rött, precis som Superman-dräkten liksom. Och då har man ju liksom den här känslan liksom att han är normal. Sen när han har den här huvan på sig, då är ju den uppbyggd att den ser ut som ett getinghuvud. Med de här mundelarna fram till. Så det är ju väldigt stilfullt så. Jag tänkte att de ser lite grann ut från en av de här varelserna från Doctor Who. Minns inte, det är väl, visst är det en varelse som heter Os, eller vad den är, som håller i någon sorts hjärna av något slag. Jag har ingen koll på sånt. Ja, länge sedan jag såg. Det var bara en tanke som jag fick. Nej, men utöver det så tänkte jag att rent konceptmässigt så kan man göra en väldigt intressant skräckis av en mordisk, psykopatisk tonåring. Men den typen av film kanske inte riktigt funkar rent marknadsmässigt. Och att filtrera konceptet genom ett annat koncept som en superskurk och liksom göra något utsvävat som den här filmen ger alltså filmskaparna den möjligheten. Den är skriven av James Gunns bröder Brian och Mark, och James tjänar som producent, så det är lite intressant. Är man intresserad av en liknande film rent konceptmässigt så finns Blood med Michelle Monaghan som handlar om en mamma vars barn blir infekterat av en vampyr. Jag skulle bara vilja säga att jag gillar den här typen av idé, att man tar en superhjälte fast man vänder storyn. Så vad skulle ha hänt liksom om de varit... Vi tar lite mer realistiska hållet och så gör vi en skräckfilm av det istället. Så att det går snett. Redan från ung ålder. Så jag hade gärna velat se fler filmer och fler adaptioner som Batman eller någonting sånt där. Och... Det är någonting där i slutet man får se liksom i nyhetsrapporterna. Det är väldigt snabba grejer, man hinner knappt läsa det, men alltså att det finns fler som honom då. Jo, en påminner om den där The Martian. Är ju en superhjälte som är med i typ Justice League så. Fast han har ju det klassiska Martian-utseende i den här slutfilmen. Ja. Så. Men det hade varit kul att se de andra. Den onda Justice League som inte gick tillsammans utan blev som skurkar i sig. Det var lite det perspektivet jag fick av det. Den hade jag velat se. Men annars är jag nöjd. Jag kan rekommendera filmen. Det är en intressant film att se. Inte för känsliga tittare. Men idéer för nästa gång? Ja, jag hade ju idéer om lite komedier. Och då var jag lite sugen på den här Dirty Rotten Scoundrels. Ja. Så hade vi pratat lite om den här, en av de sämre filmerna i världshistorien. Kampen om Gallien, eller Druids som den heter. Med Lambert. Ja. Okay. Och är man sugen på tecknat så finns ju Asterix 12 stordåd. Jajamän. Jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska hej och jag för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då.